samtidigt Henrik Larsson nere vid intervjupositionen. Vad är dina kommentarer kring det hela? Nej, jag tycker det är riktigt, riktigt dåligt av domarna, domarinsatser idag. Jag är riktigt irriterad, så jag bjuder på rubriker till Aftonbladet, jag bjuder på rubriker till Expressen, så var så goda. För det här är inte bra nu för vad svensk fotboll. Tack! Men du, men vänta Henke, vad är det framförallt du reagerar på? Är det här sista målet? Sista eller? Målet, här uppe har vi en situation där Dajan ska ha en faceback. Vi får ingen fördel, istället så kommer de att få facebacken så binder de fast det. Vi är en man mindre, vi ska ha facebacken här, jag skiter fullständigt i fördelen. Där är ingen fördel! Sen var det ju diskutering runt målet också, om det var offside där inne på alla hade kammaren. Ja, det kan jag inte säga, men jag får med det. Jag får att nummer 17 försöker peta in den. Då är han ju offside. Men vem är jag? Vad ska jag säga? Ni har härliga rubriker, alltså tryck dem nu, för det här var inte bra nu. Det här var inte bra nu. Tack. Är vi klara? Nej, vi har en fråga kvar bara. Ja. En fråga kvar. Ändå beskriv den här matchen, den här andra halvleken, när ni ändå kommer tillbaka i matchen på ett fantastiskt sätt. Och leder match med 2-1. Ser ut att gå mot seger, men så... Ja, men jag tycker synd om killarna. Vi ska ju minst ha ett kryss med oss här från denna matchen idag. Ja, vi stannar där, Henke. Ja. Tack så mycket för idag. Så får ni rubriker i alla tidningar. Grattis. Tack.